Det är skottlossning här borta nu. Där, jag ser dem. De är jävligt långt bort. Där fick han, jag knockade ut han. De är i duell mot några andra. Fick han, HS. Jag vet inte vart vi är. Jag satte. Död. Ja. Ja, den tittar där dödade jag Rasmus massa. Eller alltså, jag tror vi kan vara kvar. Nej, det är vi inte. Åh, vad surt, precis. Alltså jag vet inte fortfarande om jag vann då. De skjuter in! In här! Jävlar! Jag kommer komma. Här är det folk, vart fan? Åh, det är där så att det inte ser jävla bra. Ja, då har vi ingen bil längre. Och vad var det ens vi hoppade på? Lägg ruschen! Det var trädet där var han. Där springer den till. Ja, jag fick en, Knocked out. Nice. Bra. Gott. Ja, jag med. Nej, de skjuter mot oss. Bort. Åh, jag fick en huvudet. Fan vad nice. Ja, jag träffar. De ligger uppe på kullen där borta. Förstår vi en explosiv jävla. Ja, men jag tror den är safe. Ja, jag fick en huvudet till. Ja, fy fan vad snyggt. Men hallå, de måste ut nu, för de är i gas. Jag sköt ner en av de andra. Jag sköt ner en till av dem. Jag borde löp nu, Loj. Oj. Jag kan hila. Nej! Ja, Rasmus är död. Ja. Fuck! Yeah. Jag vet inte var det var. Jag måste pusha ner. Alltså, du måste ta, gå dit nu och hitta deras med. Ja, nej, men det går ju inte där. Positionen, nej, inget skydd. Så han kommer med en granat i handen. Det är en på andra sidan här. Precis där. Ja, jag vet. Jag får man trycka in granaten. Han sköt hål i. Han missade. Han tog den på sin teammate. Han drödde sin teammate med granaten. Åh, om vi överlever detta. En dog. Eller jag satt han i huvudet med den här. Han är knockad. Han sitter bakom ett trä. Han pikar fram. Där satt han i huvudet. Han dog. Sten dog. Där är han. Åh. Där satt han. Är ni med i huset med? Han springer ner till sin polare, han är så träffad. Nej, det var inte hans polare. Ja, han dog, han dog. De sköt på varann. Hur är och vi är säkra. Ja, de är båda dog. Nej, en till kommer, en till. Träffa, jag fick. Åh jävlar, den skjuter ner dem. Jag tar skid. Kan du komma hit? Nej, norf, på backen. Bakom er. Det är norf. Jag dödar. Norf. Ja, men vi sköt ju han. Nej, han lever. Nej, inte norr. North West. 330, han sitter mot dig. Död. Rädda mig. Nej, men du får krypa hit. Det är skjut som fan. Nej, jag tycker inte vi skippar. Det är alltid kul med lite long range action. Jag menar skippa bilen. Hallå, vänster. Två pers. Hjälp, jag skjuter. En knockad. Det är fler, jag behöver heala. Här. Puff. Om vi lägger oss ner kan vi... Åh, vi kan skjuta under om vi lägger oss ner. Max, ser man dem i bilen? Ja. Oh. De vet inte vart vi är. Jag tar fram min... Men jag borde ligga ett. Jump. Det är en till. Nej, jag fick jump. Det var alla två? Ja, vi fick han andra. Han dog. Aha, okej. Jag tar en död. Båda döda. Åh, vad nice! Dog ju en bil då. Till våra lyfer. Alltså på bron, det siktar rakt på han. Åh! Jävlar! Han körde på honom.